visade att han inte bara är en duktig motorcyklist. Han har varit lärare i 13 år också för de som vill ta MC-kort. Och inte nog med det. Idag så har 3/4 av familjen firat gemensam födelsedag. Alltså vi måste säga grattis till honom. Hur mycket fyller du? 45. Och är du så gammal? Ja. 45 år, grattis! Känn dig välkommen! Rickard Tingvall, vad trevligt! Alltså, han älskar motorcyklar. Och grejen är den att det gör också kvällens gäst. Och jag har den stora glädjen nu att få presentera för er Kent Revedal. Välkommen! Varm hand! Vad säger du om motorcykeln? Det ser ut som jag har en bra touringmotorcykel, den som gillar på touring. Touring? Ja. Okej. Okay. Hur många frågar jag aldrig, hur många hästar är det? Det är en bra fråga, jag kan inte svara på. Nej, hur många hästar är det, Rickard? Jag kan inte svara på det. Då man säger tillräckligt, eller? Tillräckligt? Okej, okay. Alltså, man vet inte det med säkerhet alltså. Jaha. Kent, vad roligt att ha dig här. Kul att vara här. Jag är egentligen sugen på att gå hem och se på TV på hemskt nu, men jag får ju vara här. Ja, det är ju 3 september 2010 ja. Åker du på Nockelbron i Stockholm, krockar med en bil. En kraftig olycka som fick enorma konsekvenser. Och efter ungefär 2-3 dagar så börjar du liksom inse vad som har hänt. Vad tänkte, vad kände? Jag kände i rummet igen, jag tänkte att färgen på motorcykeln är lite fel. Grejen är att du ska inte vara hemma. Jag kanske ska måla om det, men kanske kan lägga den här fina som man gör. Du ska inte vara hemma. Kan elda lite. Nej, absolut inte. Ta bort honom. Himmel eller vad det heter. Kom fram lite gammal. Kom in, ta bort honom. Ja, ursäkta mig, det skulle vara. Ja. Alltså grejen är att det kan bli för mycket av det goda. Ja, definitivt. Det kan det. Uppenbart alltså. Du, ja. Då, vad tänkte, vad kände du då? Ja, man känner ju rätt mycket i de här tillfällena. Så det första jag insåg var att livet kommer med all sannolikhet att vara förändrat för evigt. Precis, varit en person som har levt i 180 på alla sätt och gjort mer än vad jag borde ha gjort och sådär. Och sen så inser man att livet kommer inte kunna gå på samma sätt som jag har gjort innan. Och gå såg ut, ja, det visste man inte om man skulle kunna göra heller. Och någonstans så sitter man där, ska man... Det känns som att man har två val. Antingen så skiter jag livet. Eller så får jag bestämma mig för att fightas. Och ska jag behålla livet och fightas för livet, och ska jag göra det så bra jag bara kan. Du själv var olycka. Det var ju så att det var någon som gjorde en förbjuden U-sväng. Berätta. Ja, precis. I Stockholm har vi något som heter köer. Ja, som du vet. På väg hem till Ekerö. Och väldigt mycket köer på väg hem. Trafiken går kanske 10-20 km i timmen. Och det kommer två mötande fält, det finns inga bilar. Jag kommer precis över brokrönet så att jag ser ett par hundra meter fram att det kommer inga bilar. Och då går jag ut för att köra om ett antal bilar. Så jag hinner ut och accelerar om ungefär två bilar. Och sen är det en större personbil som precis framför mig försöker göra en U-sväng. Han har precis gjort sex samma reflektion som jag. Det kommer inga bilar, jag gör en rumpallare. Och tittar inte bakåt. Och där kom jag. Och det som hände? Ja, precis. Det första insåg var att kör in i honom så kommer jag inte att överleva. För bilen kommer man sällan igenom. Det var liksom någonstans. Man hade tänkt det i alla fall. Det andra jag hade tänkt var att det enda stället där det kan finnas plats är där han är på väg att lämna. Det tredje jag hade tänkt var att jag har låst mitt bakhjul och är på väg på slam. Och kände det var bra därför att det gör att jag glider åt rätt håll. Det var det jag hade tänkt innan smällen. Hur är det minnet ifrån det här? Alltså det är någonstans där jag känner att jag är på väg att glida omkull. Så att om det nu är en halv sekund eller vad det nu kan vara från själva smällen, har jag inget minne därifrån. Första minnet jag har är när jag ligger på
ligger på sidan. Jag ligger med huvudet på trottoaren som går därpå och resten av kroppen på vägen. Och det känns som att man har skjutit av ryggen. Och känner inte benen, känner inte av någonting av underkroppen. Och hade fått en smäll på lungan så jag kunde inte andas riktigt ordentligt heller. Men vad tänker man då? Alltså, för grejen är, jag kan föreställa mig, för mig är det här en mardröm. Ja. Att liksom vakna upp och känna att nu funkar inte din kropp. Nej. Vad händer med när du inser det? Ja, men det är ju en mardröm. Man är, så även där så inser man att nu har något allvarligt hänt. Det förstår man, för man inte känner, jag kan inte andas och så vidare. Och någonstans så var uppfattningen att det märkte att jag hade svårt att andas, så att en av de sakerna jag hela året tänkte var att jag måste andas tills dess ambulansen kommer. Uh-huh. Någonstans hade jag lärt mig det genom en HLR-övning, att jag måste andas själv. När ambulansen kommer då kan jag få hjälp att andas, men jag måste klara av att hålla av andningen för jag vill inte dö. Det var det jag tänkte. Sen svimmade jag av och till, berättade om människor runt omkring. Om jag förstått det rätt så är det som när kroppen får för mycket smärta så stänger den helt enkelt av. För man orkar inte ta in all den smärta. Men samtidigt var det så här, när jag låg där, hade någon kommit fram med en pistol och satt vid tidningen för att jag ska trycka av, där hade jag nog sagt att det var gärna. Mm. För så intensiv var smärtan, jag hade aldrig med någon liknande. Och din fru blev uppringd och hon fick höra att han olycka. Då hade hon tydligen sagt att släng motorcykeln i Mälaren. Ja, alltså det är så roligt, poliser, de är så otroligt pedagogiska. Alltså de ringer där, din man har skadat dig, vad gör jag av motorcykeln? Alltså det finns ett antal andra saker som är hyfsat intressant. Ja, du säger det. Jag tycker det. Okej, samtidigt som du var ganska rolig också. För vad frågar du efter? Ja, den första frågan när jag möter min fru är på sjukhuset, det är hur gick det med västen? Ja, här hånar du liksom så. Precis, motorcykeln faktiskt inte gick riktigt, det var västen, han hade klarat sig och det hade jag gjort. Var den viktig? Ja, för mig är den viktig faktiskt. Den symboliserar något som är så mycket, mycket mer än den jag är. Den står för någonting som jag håller väldigt kär. Och en av de två sakerna, för mig var det två saker som gjorde att jag ville fortsätta kämpa. Jag sa till min fru att det första jag vill ha är att jag vill ha en bild på min familj. Som sitter i fotarna. Varje gång jag vaknar på sjukhus så ska jag se dem. Andra bilden jag vill ha är en bild av mina bröder i min motorcykelklubb. Så att det är för dem som jag vill fortsätta leva. Så att den här symboliserar alla de vännerna som har burit mig. De är en del i det här. Så för mig är det otroligt viktigt. Ja. Du, jag måste fråga. Den här killen som gör utsvängen. En förbjuden utsväng. Vad har du för känsla för honom? Ja, det är sådana här tankar som kommer, liksom, hur reagerar man? Och kanske är jag vet att jag inte är riktigt rätt skapt där uppe. Men någonstans så insåg jag att han kommer att tvungen att leva med det hela livet, stackaren. Det här måste han få hjälp att, liksom, han måste kunna lämna det här. Så att jag försökte nå honom för att tala om för honom att jag ger dig min förlåtelse, jag ordnar inte det här emot dig. För det var en riktigt, riktigt idiotisk manöver. Men de flesta av oss som har kört bil eller motorcykel har gjort idiotiska manöver i vårt liv, men har inte fått sådana tragiska konsekvenser. Det var ett misstag som han gjorde. Och grejen är så att om jag skulle hålla det emot honom så skulle det inte först drabba honom, det skulle först drabba mitt liv. Varför då? Jag tror att man blir bitter. Och bitter är den värsta man kan åka ut för, att gå hela tiden, tänk om. Någonstans får man faktiskt acceptera den situation man finns i, och det är lättare sagt än gjort. Det är något man har bearbetat under ganska lång tid. Men att ändå göra det och gå vidare i livet, därför att nu har jag de här förutsättningarna. Alltså om jag bara hade det, om bara inte det hade hänt, då säger man, men det funkar inte att leva på det sättet. Jag måste leva utifrån de förutsättningar som jag har här och nu. För de tankarna måste ha kommit. Tänk om jag hade åkt hem från jobbet lite senare eller tidigare. Eller... Ja, och inte, alltså... precis. Och tänk om jag hade åkt lite senare. Och det hade åkt en bil som kanske hade kört på mig eller avlidit. Alltså, det finns alternativ att jag kanske inte hade blivit skadad alls. Å andra sidan sett. Så, tänk om jag hade lika gärna kunnat stått i en korsning. En sån här berättelse som jag fick höra strax efter jag hade råkat ut för, det var en man som hade byggt en rotbåt i USA
och rott från USA till Australien. Skiljasan. Liksom, hela liksom, och klara sig där och går i land i Sydney och blir överkörd och dör på en övergångsställe. Så jag menar, alltså, vad vet vi om livet? Någonstans, och igen, vi måste leva från de förutsättningarna vi har. Och nu har det drabbat mig, och det enda jag kan göra det är att leva från de förutsättningarna jag har för att göra det bästa jag kan av det. Jag kopplar tillbaka där nu. Du sa att det var ett val du gjorde. Alltså frågan är, hur har det påverkat? Det är klart att det har påverkat ditt liv. Men hur har det påverkat ditt liv? Jag vet att du hade en fundering också när du vaknade till att är jag för detta på en rad områden? Mm. Hur gjorde du med valet? Ja, alltså någonstans så funderar man ju på, alltså det är ju, man har ju sin kropp som man identifierar sig mycket utifrån av naturliga skäl. Och man funderar på hur annorlunda har jag blivit? Alltså hur ser människor på mig? Men en av de viktigaste sakerna var en av mina bröder som faktiskt finns här. Som sa så här, Kent, egentligen i det långa perspektivet är det ingenting som har blivit annorlunda. Du är fortfarande Kent. Och att höra det av nära vänner som inte först ser en människa som ligger lång på sjukhuset. Som faktiskt ser den för den man är. Det är sådana människor som hjälper en att gå vidare. Du har ju en familj, två tonårsdöttrar, du har en fru. Hur har familjen hanterat det här? Din fru till exempel? Ja, det är en bra fråga. Jag kanske ska ställa frågan till henne. Ja. Det har ju självklart varit otroligt jobbigt att bära det här. Det är ju fallet ett enormt ansvar. Dels för att jag inte kunde vara hemma på under en lång tid. Och dels låg inringen på sjukhus under ett långt tag eller 5 veckor. Och sen så låg jag på ett rehabcenter efter det. Så det praktiska fick ju hon bära samtidigt som mycket att möta det dagliga med barnen som man naturligt delar annars i en familj som hon fick ta. Så hon har burit ett hästlass, så ja. Är det ju. Och så måste det vara det praktiskt där hemma, ja. Förstår jag det. Mm. Hur hanterar du det? Jag kan tänka mig att det är ganska jobbigt. Ja, att vara man och någonstans tycker jag det ligger i mansrollen att man känner ett ansvar för familjen. Och man ska ta det ansvaret, det är det man har gjort hela livet och sen helt plötsligt inte kunna göra det. Det är jättesvårt. Jag vet ett tillfälle vi skulle åka iväg och jag kör bilen och hoppar in i bilen och sen så får familjen packa. Det funkar inte riktigt för mig att packa, dessutom ska jag packa in rullstolen och försöka knöka in den då tillsammans med all packning. Och känner man inte riktigt nu. Det här borde jag göra. Det här är mitt jobb. Och då säger min fru, det här har du gjort i 25 år. Det kanske vi kan göra det lite stort. Vackert. Alltså om man gifter sig med rätt person. Vackert. Väldigt ljusigt. Men jag blir berörd. Du säger också, när det gäller dina barn. Jag vet att du har sagt i en intervju att mina barn förtjänar att ha en far i livet. Vad ligger i de orden? Det var där jag kände någonstans att orkar jag kämpa mig tillbaka? Alltså det kan låta som att liksom, det här är bara liksom dans på röda också, men det har ju varit otroligt tufft med allt det. Och någonstans låg man där och började tänka, liksom, orkar jag verkligen eller ska jag bara ge upp? Men då kände jag att jag har två tonårsdöttrar, de förtjänar att jag finns kvar i livet. Jag tror fortfarande att jag har en funktion att fylla i deras liv. Och då måste jag ta mig samman och inte bara tycka synd om mig, utan faktiskt sakramningen av det. När det gäller familjen också så har det förändrats. Alltså det är en praktisk prata. Mm. Men även när det gäller tid och era relationer, eller hur? Ja, det blir naturligt så när jag tillbringar mer tid hemma att man får mer tid tillsammans. Och det är något jag säger i familjen. Att en av de positiva effekterna av det här är att vi faktiskt gör mer saker tillsammans. Och det är positivt. Och någonstans så kan man ju så det är märkligt att man ska vara tvungen att råka ut för det här för att inse att det här borde vi gjort mer. Så. Ibland så lever vi så i våra egna liv, vi lever liksom i olika sidor så kör man bara på. Du gör det och jättebra liksom, så går vi om varandra. Ja. Och någonstans så funkar inte riktigt livet så. Framförallt i vintras då, när det var hur mycket snö som helst och jag inte ens tog mig fram. Att man faktiskt tvingas att göra saker tillsammans. Och det har varit en välsignelse. Få göra saker ihop. Du, det här med att förlora kroppsfunktioner, du kallar det för sorgarbete. Kan du berätta? Ja, fått hjälp att förstå det här av människor som jobbar med sorgbearbetning. Det är att alltså, vi alla förstår hur det är, för de flesta av oss har förlorat någon anhörig på ett annat sätt. Och vi vet att det är en sorgprocess som man går igenom.
Men man sörjer på samma sätt förlorade kroppsfunktioner. Det omedelbara var att okay, jag är immobil, alltså jag kan inte röra på mig. Sen finns det ett antal andra kroppsfunktioner som också försvinner i det här. Och jag tror att jag berättade i en av intervjuerna att alltså när man skadas så får man först en inneliggande kateter som ligger kisspås och allt det här snyggt som man har. Och det där är ju en infart för massor med bakterier, så den vill man bli av med så fort som möjligt. Och sen så får man en engångskateter där, som man ska göra själv. Och det funkade liksom bra. För mig tänkte jag, ja det är bra, så gör man först det och sen så blir det som vanligt. Så tog det ett tag och så insåg jag att nej. Ska jag kissa så måste jag sticka in ett 40 cm långt plaströr varje gång för resten av livet. Så jag har förlorat min förmåga att ens kunna kissa. Och det var för mig. Då grät jag en halv dag. Men satt jag tjurande på sjukhuset. Och insåg, nej men det här, så är det. Det här är en sorg och jag måste ta mig igenom det. Så. Men inte stanna där. Men man måste göra det. Och det är möjligtvis det jag kan ge som en uppmaning till folk, att om man möter människor i livsinstitution, de måste få gå igenom den sorgprocessen. Det är en jätteviktig sorgprocess. Och om man försöker trycka ner den så kommer den upp på ett annat sätt. Ja. Detta var fasansfullt för dig. Men jag har mitt sinne med det, jag har fel, så får du rätta mig. Men för du är ute och håller föredrag och sådär i ditt managementkonsulteri, du var i den här helt nyligen, jag ringde dig. Men du pratade, visst pratade du någonting om det här också med kateter? Ja, så jag har varit i Sverige och Finland. Jag var faktiskt i Finland för ett par veckor sedan och träffade neurologer och terapeuter och så vidare och pratade om det just från annat perspektiv. Och det är ganska fascinerande. Jag är övertygad om att du säkert har samma erfarenhet vad det är sjukvården. Alltså de pratar om oss brukare som det nu så fint heter. Men man har inget brukarperspektiv. Alltså man pratar om dem, men man lyssnar aldrig på de som faktiskt använder produkterna, hur de upplever och så vidare. Det är skrämmande och jag känner att någonstans måste jag engagera mig. Det är tack vare underbara människor som har gått före mig, som har råkat ut för mina problem, som har kämpat mot samhället, som har gjort att jag har det så bra som jag har det. Och jag känner att mitt ansvar är att fortsätta hjälpa de kommande människorna som blir skadade att jobba för att det ska bli lättare för oss som så jobbar med det här. Du har varit kristen i ganska många år. Du blev det i din senare ungdom, om jag förstår det rätt. Vad var Gud i olyckan? Ja. Vad har du Gud i det här sammanhanget? Har han svikit dig? Precis, det är en jättebra fråga. Det intressanta var att som sagt, jag var kristen när jag var 15 år. Det är några år sedan. Ja, just det. Och jag upplevde väldigt mycket av Guds kraft och sådär på olika sätt. Men aldrig förr har jag under en sån intensiv period som mina första veckor på sjukhuset upplevt Guds närvaro. Alltså det var ungefär som när man är kall och frusen och får glida ner i ett varmt bad. Det var bara omsluta hela kroppen, det blev varmt och man släpper av. Precis den känslan hade jag mitt i mitt svåraste, att Gud var verkligen omsluten. Det är alldeles oerhört. Vad säger du till den som sitter och tänker, är det möjligt? Ja, för Gud är det möjligt. Men sen förstår jag för man kan tänka sig, men varför skyddar inte Gud dig ifrån det här? Och problemet är att väldigt många har en gudsbild att Gud är någon form av försäkring. Alltså jag tänker alldeles försäkring och husförsäkring, brandförsäkring, MC-försäkring och sen så är kristen och då råkar jag inte ut för några olyckor. Och det finns, trust me, jag har läst den där bilen fram och tillbaka så många gånger. Det finns ingenstans skrivet att om du tror på mig så kommer du aldrig att råka ut för några som helst olyckor. Det är däremot Bibeln säger det att mitt i olyckan så finns jag där, mitt ibland dig och jag bär dig. Och för mig var det väldigt viktigt, hade jag haft gudsbilden att Gud är någon form av superhjälte som alltid räddar sig från det, då hade den gudsbilden kraschat fullständigt. Men det är för att det inte är en biblisk gudsbild. Vad har hänt med din gudsrelation efter det här? Har den påverkats? Ja, på något sätt har den nog gjort det. Alltså dels kan jag tycka att Gud är ändå fundamentet i mitt liv. Och det tycker jag att han var genom hela den här olyckan på ett bra sätt. Och jag tror att min tro, konstigt kanske låter ännu konstigt, ännu mer kan bottna i
Guds nåd och Guds kärlek. Alltså vi kan bottna i väldigt mycket av Bibeln, men någonstans så tror jag att jag hittar ännu mer tillbaka till det som jag tycker är fundamentet, Guds nåd och Guds kärlek. Att faktiskt ha det och att få försöka leva ut det i vardagen. Får jag fråga hur det gick för din familj med trosrelationen? Ja, det får du fråga. Får jag ställa frågan nu? Jag tror att vi allihop har bevarat tron. Jag tror att vi ändå fick väldigt mycket tid tillsammans. Vi hann prata mycket tillsammans. Och så vidare. Sen har det funnits väldigt mycket människor runt om. Och det är det som jag tror är viktigt. Alltså, både mina barn har haft goda vänner och goda kristna vänner. Både sina kompisar att prata med, men också andra vuxna. En av mina bröder i klubben kom till mina tjejer då en dag i kyrkan. Och sa så här, nu ligger jag pappa på sjukhus. Här är mitt telefonnummer. Knappa nu in det eller lägg in det i era telefon. För händer någonting någon gång på stan, då ring ni mig. För nu får jag vara era pappa eftersom era pappa inte finns där för er. När du har varit med olyckan så vet jag att det var många som var samlade för din skull. Ja, det är också sådana saker som gör att man orkar kämpa. Jag är med då i församling Korskyrkan i Stockholm. Och mitt i veckan är det omöjligt att samla människor för folk är så otroligt upptagna. Och en tisdagkväll kallar man samman till bön för att be för mig. Och där är det 130 personer den kvällen. Och det är så här, jag tror inte att det är sant. Alltså, jag skulle vilja se det. För att det är ett mirakel i sig. Men att känna det och att få ett sms från pastorn när han berättar om det här och några av vem som har varit vänner länge men som jag inte har jättenära relation med idag liksom det är sånt som styrker och det ger kraft. För att, alltså, livet går ju väldigt mycket upp och ner och speciellt i början så går det väldigt mycket upp och ner och höra sådana saker och känna det stödet gör att man, ja, men, liksom, när jag vet att de är på sina knän och ber för mig, ja men då får jag kämpa lite till. Då får jag kraft att orka det där. Då tränar jag lite till och kör några extra vikter för att bygga på kroppen. Så. Klart betyder jättemycket. Men även ditt eget val. Du valde att leva. Ja. Det måste ha stor betydelse. Det tror jag. Alltså när det gäller människor och rehabilitering så är det lite av det här när man pratar att man kan leda kamelen till vatten. Men kamelen måste själv dricka. Vi kan ge människor alla förutsättningar att lyckas. Alltså vi kan ge dem terapi, vi kan ge dem rehabilitering, vi kan ge dem det ena och det andra. Men de måste själva välja att göra det. Det är tragiskt att jag har ju under det här året sett människor som har haft samma förutsättningar som mig eller bättre förutsättningar än mig ur ett fysiskt perspektiv. Men som inte har kommit längre än vad jag hade gjort efter kanske en och en halv månad. Och det handlar om att man gav upp, man skit i livet. Så att alla förutsättningar finns där, men någonstans måste du själv välja. Och det var det jag kände, nej men jag ska göra det jag kan för att vi ska komma tillbaka så mycket jag kan. Så det ligger i mina händer, det måste jag göra. Sen är jag tacksam till alla de institutioner som har funnits som har gett mig möjligheten, gett mig redskapen att kunna komma dit. Jag frågade dig om det var okej att jag rullade in en motorcykel där. Mm. Och det hade du inte gjort. Gillar du fortfarande motorcyklar? Ja, det gör jag. Satt senast igår tillsammans med några vänner och visade lite bilder från USA på hur man kan bygga trikes, alltså trehjuliga motorcyklar, för det är vinterns projekt. Så att när våren kommer så någonstans ska det finnas en trehjulig motorcykel, så att, eftersom jag är lite taskig balans då på tvåhjul. Så. Just det. Så man bara, men du vet, det är som med barn, man behöver trehjuling liksom. Så det är så. Jag ska inte ha en lapp då, jag kör. Så att, jo men det blir det, för det är en del av mitt liv. Och då kan man ju fundera på liksom, men hur reagerar familjen? Och vi är precis på väg att flytta. Vi hade bestämt att köpa ett hus, där vi bestämt veckan innan jag smällde. Och det är mycket med det ekonomi, man ska sälja sitt hus och köpa ett nytt och allt det där och lite oroligt. Men faktiskt så sa min fru sa så här att jag förstår hur viktigt det här är för dig. Vi ska lösa den här situationen med huset och se att lån och sånt funkar. Och sen ska du ha en try. Om det är så att vi ska låna pengar för att fixa den så ska det vara det. För att det är en stor del av ditt liv. Mm. Och det är en del av min kallelse så att jag måste göra det. Du, jag önskar dig lycka till med det. Och det här huset med motorcykel och med fortsättning av livet och familjen. Och ett stort tack för att du ville komma hit och delge din berättelse. Jag är väldigt glad för det. Jag önskar dig all lycka fortsättning.
Tack så mycket. Det var bra.